Känns det bra eller? Ja, det känns jättebra. Gud vad bra. Ja, för dig då? Ja, fan. Nu känns det som att nu har jag väntat i så många dagar och bara bombnedslaget kom in och ja, nu var det min tur här. Alltså, det var ju lite så, när jag kom in så hade man ju lite så bestämt sig lite hur man skulle gå tillväga och så här. Men sen så igår så stod vi där vid baren och började snacka, så kände jag direkt på fan. Alltså, det var någonting med dig. Du började prata, du hade pondus. Sen tyckte du var vacker också. Så direkt bara kände jag så hur det väcktes ett intresse i alla fall. Det tog mig lite så med, wow. Ja. Vad fick du för bild av mig då när jag kom in? Ska jag vara helt ärlig? Ja. Typ när du sa till Sandra, då var det direkt så här. Jag sjönk ner i stolen och bara... ja. Hoppet lever kvar, men... ja. Jag fattar det. Ja, så... Men å andra sidan, det kan ju ändras snabbt. Jag gick ju iväg med Sandra och gå och pratade. Och sen så efter det var ju då vi började prata i baren. Och sen så kände jag fan, jag vill prata med Victoria. Typ sen när vi sov också på natten kände jag fan, typ det är Victoria jag vill prata med. Typ så, klart Sandra var trevlig. Men det var ändå så fan, jag vill prata ännu mer med Victoria. Jag märkte igår att du kan lyssna och du verkar vara en vettig kille. Liksom. Det var därför jag blev också intresserad. Det är så sjukt för jag har aldrig pratat känslor med en kille innan. Och här har det typ blivit som ett jävla bootcamp. Så kärleksbootcamp. Ja! Ja! Snigelvickan har ökat farten som fan här nu. Alltså jag blir skitglad. Jag blir ännu mer intresserad. För jag känner att det är helt ömsesidigt. För det var exakt så jag tänkte om han igår också. Att ha en tjej för mig, det är inte så bara att om jag har en tjej bara för att jag ska ha en tjej. Jag är väldigt nyfiken på att veta mer om Victoria. Så förhoppningsvis blir det mer dejter och mer tid med henne.